Gunde Svan fick full pott och det blev en hel del tårar när han fick dansa loss till sin idol Malena Ernman. Det kändes speciellt med Malena i ryggen där. Jag har inte känt den känslan någon annan gång heller, kan jag säga. Men alltid var på plats idag. Det kändes Malena, stegen, känslan. Och du visste exakt vilken karaktär hon skulle gå in i. Alla pusselbitarna var på plats ikväll. Är det svett eller är det tårar nu? Både och. Tyvärr blev det Viktor Frisk som fick lämna veckans Let's Dance precis innan kvartsfinalen. Men han var förvånansvärt glad ändå. Jag är väldigt glad. Tacksam för att Linn har gett mig allt och lite till. Men vad ska jag säga? Let's Dance har varit den absolut roligaste och jobbigaste tiden i mitt liv. På grund av att jag har fått kämpa så mycket med mig själv. Jag har verkligen gjort allt och lite till. Jon Henrik, som hittills imponerat, fick minst poäng av alla och led av svåra smärtor i ryggen, men lyftes av det stora stödet på plats. Jag har faktiskt många ikväll som stöd. Det är flickvännen och så är det min mor och far och så är det en man som han är som en extra pappa. Vi gör musik tillsammans och sådär, och hans dotter och hans fru. Så det, och så min, han som hjälper mig med renarna hemma, jag också här.